Ja, här har vi då ytterligare en medalj i en trevlig stil, graverad utav Gunvor Svensson Lundqvist. Den är motivet är då Mårten Stenberg, och den här är utgiven till hans 65-årsdag då den 27 mars 1963. Mårten Stenberg var en välkänd arkeolog, och han var också professor vid Uppsala universitet i arkeologi åren 1952 till 65. Och han är också välkänd då för sin spridda lärobok Det är ett forntida Sverige från 1964. Och på frånsidan här så har vi då en gammal järnåldersborg då. Ismanstorps borg. Och här har vi då gravörinitialerna Gunvor Svensson Lundqvist till vänster om borgen. Medaljen är ju modern, 1963. Det känns som en modern medalj, men det är ju ändå ja, 55 55 år sedan den gavs ut. Sällsynt kan man ju säga att den är, eftersom upplagorna var små, och man ser ju här, den har ju en härlig upphöjd relief och en egen karaktäristisk stil då som kännetecknar då gravören Gunvor Svensson Lundqvist. Så att för dig som samlar kända historiska personer så är ju Mårten Stenberg en sådan, och samlar du konstnärer så är det här också en sån vacker, trevlig medalj med en egen karaktäristisk stil då. I mitten så har du då en blomstängel som går upp över borgen som ligger i bakgrunden. Okej, tack ska du ha.